Ludvig. Hej! Kameran där. Ja, där är kameran. Kan Ludvig klappa händer? Ludvig, kan du göra så? Duktig kille. Vad är lampan, Ludvig? Vad är lampan? Där uppe är lampan, ja. Där är den. Ska du stanna här inne? Var är mamma? Ska du gå till mamma? Kan du gå till mamma? Kan du komma? Kom, Ludvig. Kan du gå till mamma? Där är kameran. Ja, där ja. Kan du säga var storebror är? Var är storebror? Är han i taket? Ja, riktigt så lysande är han inte. Oj, oj. Ludvig, ska du stanna här? Kom Ludvig. Mamma. Ludvig. Kom gubben. Kan du komma och visa vad lampan är, Ludvig? Kan du komma? Var är lampan? Där uppe. Där är lampan över bordet. Där är kameran. Ja, där är han. Där är storebror. Det är taket. Vad gör storebror? Där är kameran. Kan du vinka?